Falando em processo da polícia. Sei lá. Fala Sky de novo. Não há a Hot Imperial, é em 17. Sua dose da Hot Imperial Bow. Não é festa com os para escada, não é muito bom. Sua tá no rolando, né? You were with us on the cards, weren't you? That's your lucky day, huh? Not your lucky day? Sorry, though. What do you make of it, Greg? What does it mean? No, what a Ralph. What a Ralph, I am. Ainda tá no teu dia. Olha lá, Love. Olha aí, Love. Bailoff? Se det där gött nu hon behöver honom i framtiden. Då kan jag få en quest. Bailoff! Let's see if we can find a way out of here. Kom nu. Jag kan inte gå utan dig. Vi dog nästan här. Aj! Kom nu. Det är klart. Annars kan vi inte gå. Alltså de ser att det är slumpmässigt. Det är slumpmässigt. Alltså de har spelat in kanske fem saker och så väljer de slumpmässigt om jag ska säga. Säkerligen kanske. Nu så är det dags för en liten strid för mig. Men Ralof! Ralof! Let's see where this goes. Kom nu, Raylof! Och förresten, nu måste jag pila båge. Ska vi se. Den sänker din stamina med det med det giftet. Kommer den. Royloff. Ja, och så bara skjuta ner den. Ja, det är ju ofta saker i dem. Jag skriver, ta ägg. Ett tips, ta ägg. Det är oftast bra att ta äggen.
Nu lägger du det sen någonstans och du väntar en jättelänge. Bara väntar, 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 väntar. Då kommer det föras en massa spindlar där sen. What's the hurry? Don't you know? Säkert nu. Vad gäller det bästa att vi börjar? Vad finns här nästan? Nu ser man att man får. I alla fall, nu är vi fri. Vi kan få en bra sak. När vi är klara här och när uppdraget är slutfört. There he goes. Looks like he's gone for good this time. No way to know if anyone else made it out alive. But this place is going to be swarming with Imperials soon enough. Clear out of here. My sister, Gerda, runs the mill in Riverlands just up the road. I'm sure she'd help well. Det där var väl första. Jag ångrar mig faktiskt där. Jag tycker att jag har gjort den första episoden. Jag tycker att vi kör att jag tycker faktiskt att jag har gjort den första den första säsongen. Eller nej. Den första, alltså. De första två episoderna. Så varför inte stanna här. Och lägga ut det så först. I alla fall. Och när vi ser mer av detta. Så får ni jättegärna kolla vidare. Det kommer komma fler. Jag kan inte lova er någonting. Kanske en som kan. Men det kommer komma fler. Jag kanske lovar er att det kommer komma fler. Så det är bara vänta. Hålla tummarna. Och hoppas det kommer fler. Och bara för att jag kommer köra episoderna i 10 minuter. Det är lättare att hålla det i 10 minuter. Eftersom att det inte är lönt att lägga ut en 5 minuters lång episod. Tycker jag. Så ja. För det första så vill jag jättegärna tacka er för att ni alla kollade på denna video. Så jag tackar. Jag uppskattar det verkligen att ni kollade. Och vill ni se mer så får ni såklart gilla och fråga. Ställa frågor. Jag tänker göra mig känd. Faktiskt jag tänker göra mig till en riktig kändis. Så tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Och vill ni se mer av Skyrim? Så är det bara att vänta. Eftersom att det här är första delen av episoden. Alltså, jag kommer köra. Ja, i alla fall. Tack så jättemycket för att kolla. Jag kommer lägga upp det här nu. Så fort jag bara orkar. Hej då.